Då är vi tillbaka i Tipslördagsstudion. Vi kan berätta för er att matchen mellan Sylvia och Brage är slut. Den har slutat mållöst, det vill säga 0-0. Och Djurgården tycks ju med stormkliv vara på väg tillbaka till Allsvenskan. Alltså. Ja, de är stabila. De är rätt säkra. Det är rätt kul att se också en sån som Stefan Rehn. Han slår inte bort några passar alls överhuvudtaget. Och de spelar säkert stabilt utan att riskera. Sen tycker jag att det är underbart att se detta kantspel. Mm. Peter, du har ju varit med Assyriska, inte minst på Stockholms stadion. Hur är det att som bortalag komma till denna anrika arena och spela mot ett sånt lag som Djurgården till exempel? Vi var ju där, vi fick det stryk. Det var en otroligt fin stämning emot oss, självklart. Men det är någonting speciellt, det kan man inte komma ifrån. Vad jag personligen tycker att man ska ta bort de här jävla löparbanorna. För det är inte friidrott, det är fotboll det handlar om. Ja. Och att publiken kan komma lite närmare. Ja, tyvärr kommer ju publiken in ändå ibland. De har ju vissa tecken för sig och vissa hälsningar till både mig och laget. Men det får man köpa. Jag tycker att de är värd. Ifall de nu klarar ut det, för att jag tror att Mjällby kommer skärpa till sig andra halvlek. Jag hoppas det. Ja, det var någon som ville bjuda dig på pilsen där. Ja, han tyckte väl det var för gott för honom, eller han hade tagit för många, så att han försökte hälla det över en annan som heter Antoine. Ja, vad ska vi säga? Det står alltså tydligen 0-0 alltjämt efter den första halvleken mellan Enköping och Malmö. Det är ju ett intressant resultat om det skulle hålla i sig. Ja, det är det. Alltså Enköping, om man tittar på dem, om man bara tittar i tabellen, så har de ju släppt in, vad är det, 21 mål bara. Ja, minst så de har inte släppt, hela Superettan. Ja, visst. De har inte släppt in många mål. Så det är inte så lätt att vinna av egen kraft, och framförallt ju längre serien lider, desto svårare det är att ta de där poängen som du måste. De där självklara, som Malmö i det här fallet ska ha. Mm. Och Landskrona tycks ha kopplat ett visst grepp i alla fall hemma mot Västerås. Ja, jag har ju sagt att jag hoppas att det laget som följer med nu, om det Djurgården blir det, om det blir Malmö, det tredje laget ska vara ett spelande lag, ett fotbollslag. Mm. Och i det här läget tycker jag att Landskrona är rätt så vass på den punkten. Mm. Men får vi se. Inte konstigt att Malmö inte är bättre, tycker inte du då? Ja, personligen. Nu går jag in på den kritiska punkten. Jag tycker man har bollar rätt så mycket med laget. Jag fattar inte vitsen med att ha exempelvis Niklas Kindvall som yttermittfältare. Det har ju alltid varit en kvalificerad målskytt. Kvick. Om man, varför inte spela med en tremannakedja när man har så pass avancerad eller kvalificerad folk? Mm. Så att jag är lite förvånad att man skiftar fram och tillbaka. Jag hoppas de gör det den 8 oktober också. Då möter vi dem i Malmö. Ja, ja. Då vinner ni. Absolut. Vi kommer krossa skåningar. Ja, det var kommentarer från studion. Vi ska ha kommentarer från Stockholms stadion också. Någonstans i innandömet där får vi sådana. I väntan på den andra halvleken så frågar vi förstås Jens Hermansson i Mjällby. Hur ska ni kunna vända det här? Ja, vi får vara mer aggressiva på bollhållaren. Komma högre upp i banan. Jag tränare Hasse Larsson ser inte glad ut på sidan. Det ska inte vara heller. Är Djurgården för bra, känns det så? Nej. Varför inte? Varför inte känns... På planen alltså? Nej, jag tycker vi ska komma upp i en normal standard, så ska vi kunna bjuda till bättre motstånd. Den här matchen är inte kör nu, menar du? Nej, det är 45 minuter kvar. 2 mål i den första halvleken av Samuel Boboa. Du måste vara helt nöjd. Ja, ganska nöjd. Med målen, men inte med spelet. Det är för... alldeles dåligt tempo i vårt spel för tillfället. Ja, så tycker du. Ni har gjort 2 och skapat en hel del ändå. Ja, vi kan bättre, men bolltempo, det är alldeles för lågt. Vi bjuder in Mjällby helt i onödan, tycker jag. Är Mjällby chanslöst, eller kan man komma tillbaka? Vad tror du? Alla lag kan komma tillbaka, men det är inte 45 kvar, som man säger. Säger Samuel Boa, 2-målsskytt på Stockholms stadion. Vi ska till Peppa & Company i studion. Ja, därför att vi vill väl också se hur det ser ut i övriga matcher i Superettan. Djurgården på stadion alltså 2-0, och här får vi siffror. Enköping, Malmö FF alltjämt 0-0, alltså Landskrona Boys, Västerås SK 1-0. Och där var det Henrik Nilsson och ingen annan som gjorde målet på straff för Landskrona Boys. Ljungskile, Café Opera 2-3, och matchen Sylvia Brage, som vi sa tidigare, slut 0-0. Hur har vi det då med stryktipskupongen? Så här ser det ut just nu. Djurgården Mjällby alltså 2-0. Leeds Tottenham 0-1. Aston Villa Derby 2-0. Manchester City Newcastle 0-0. Everton Ipswich 0-1. Charlton Coventry, se där, 0-1. West Ham Bradford 1-0. Southampton Middlesbrough 0-2. Oavgjort eller mållöst i West Bromwich match hemma mot Blackburn. Match nummer 10, Bolton Fulham 0-1. Wimbledon Stockport 1-0.
mållöst mellan Nottingham och Wolverhampton och 1-0 för Gillingham mot Sheffield Wednesday i match nummer 13. Detta alltså efter de första halvlekarna. Och så ska vi ta och titta till vår tävling. Väl? Här kommer det snyggaste målet. Ni hade ju tre att rösta bland. Det här var det som vann. Mål nummer 1. Jimmy Floyd Hasselbank. Från Premier League-mötet mellan Chelsea och Manchester United. Det där var det som gav 1-0. Berit Nilsson, grattis. Du där nere i Hässleholm. Du går vidare och har chans att vinna bilen. Kerstin, Niklas, Donald och Yvonne önskar vi också grattis. Därför att ni har vunnit andra priser som vi kommer att berätta om så småningom. Och så hade vi ju en fråga på internet. Vi talade ju om Kenneth Anderssons vara eller icke vara i landslaget tidigare. Det var en stor del av vår första halvtimme som upptog den diskussionen. Vad tyckte nu ni som har varit med och röstat? Här ska vi se resultatet. 21% tycker att Kenneth ska vara med från start mot Turkiet. Men övervägande delen tycker alltså inte att Kenneth ska spela från start om en vecka mot Turkiet på Ullevi i VM-kvalmatchen. 79% säger nej. Peter Antoine, är du överraskad över den? Det är svaret. Nej, det tycker jag inte att man blir överraskad på grund av att massmedian har ju i stort sett avrättat Kenneth. Och han har ju på den punkten inte fått en rejäl chans. Att publiken blir, eller folket blir påverkade är normalt. Så att den här blir jag inte överraskad över, men att det blir så stort. Ja, det var väldigt det överraskar, det förvånar mig lite grann. Men som sagt, vi har diskuterat honom innan, så att jag har min åsikt klart och det ligger väl lite grann där omkring. Vad säger Hasse kort? Nej, jag tycker väl att frågan blir väl lite riktad och liksom drivande i nej, att säga nej genom att man... De som är engagerade och vill ha bort honom, det är klart de går in tydligare och röstar. Men det där ska debatteras flera gånger. Det här är vi inte riktigt nöjda med. Just det. Kanske redan imorgon på någonstans. Ja, visst. Och nu är vi mogna för att göra lite annat därför att vi väntar ju på den andra halvleken på Stockholms stadion inte minst. Den kommer strax. Så här såg det ut alltså. Det var 1-0 Samuel Wowoa. Och det var ju underbart inspelat från Stefan Berlin som också skötte förspelet till det andra målet. Och samma målskytt alltså Samuel Wowoa. Och 2-0 för Djurgården.